Tjena allesammans, Ken Sem här, Östersund. Jag vill bara önska er alla ett stort gott nytt år till er alla och jag önskar det bästa såklart på IFK Norrköpings ungdomssida. Och ett tips är bara att aldrig ge upp liksom. Kan jag så kan ni. Gå all in och kör hårt. Tack.